Hej och välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Jag ska hjälpa dig att slå både längre och hjälpa dig att ta bort en del av den där slicen som du säkert känner igen. Vi hoppar med en gång och ser vad jag pratar om. Vi är nog väldigt överens för det här laget om att en slice skapas av en av två alternativ. Det handlar om blad och det handlar om vårt swingspår. Vi vet hur viktigt det här swingspåret, hur klubban rör sig in till bollen är. Dels för att ta bort en slice till exempel, men också för att maximera hastigheten som går ifrån klubba ut i boll. Vi vill vara så neutrala som möjligt för att verkligen få upp så mycket hastighet som möjligt i bollen. Någonting väldigt, väldigt viktigt, och det finns hur många övningar som helst både på min YouTube-kanal men överlag i golfvärlden för att lösa just det här problemet. En lösning som jag upplever är väldigt ovanlig men också samtidigt väldigt vanligt problem jag ser hos golfare. Det är våra armar och deras position i vår uppställning och hur det kommer att påverka våran golfsving helt enkelt. Du vet för det här laget också troligtvis hur viktigt det är med en bra uppställning för att lyckas med ett bra golfslag. Det är lite så uppställningen sätter oss i den positionen vi vill ha för att slå ett bra golfslag kan vi väl säga. Så en bra uppställning, en neutral uppställning eller en uppställning anpassad efter vad det är du vill göra. Det är A och O egentligen för att ha goda förutsättningar att lyckas med själva svingen. Och en neutral uppställning, ofta när vi pratar just uppställning så pratar vi gärna om fötter, axlar kanske och naturligtvis klubbhuvud vad det pekar. Men det vi sällan tänker på det är vad våra armar gör. Vilket kommer faktiskt påverka väldigt mycket utan att vi kanske tänker på det. Om jag vrider mig så du ser mig down the line. Så försöker jag ställa mig någorlunda neutralt med fötter, med klubbhuvud, med axlar. Och här skulle jag säga är någorlunda neutral position. Tittar vi här på mina armar, jag ska visa så sätt, så försöker jag ha armarna praktiskt taget i nivå med varandra. Så att härifrån är det som jag skulle kunna lägga min klubba över de här armarna. De skulle peka ungefär mot mitt mål, som du ser ganska neutrala som jag skulle kalla dem där. Det man kan göra naturligtvis det är att flytta de här armarna på något sätt. Du ser med en gång att det kommer påverka mina axlar gärna. Och det jag ofta upplever hos spelare som har problem med en slice, det är att vår högra arm eller vår bakre arm gärna vill flytta sig uppåt, gärna framåt över klubban och på så vis tar de med sig den högra axeln eller den bakre axeln och vi kommer upp i en liknande position det här. Det som händer när jag flyttar upp den högra armen är att du ser att axlarna följer med. Helt plötsligt siktar axlarna väldigt långt till vänster. Jag kommer naturligtvis påverka hur klubban rör sig tack vare att armarna håller i klubban. Och det som händer när jag kommer tillbaka ner till bollen är att klubban gärna vill komma utåt och svinga precis som axlarna och armarna är tänkta eftersom jag ställt upp så. Det vill säga att jag vill skära bollen komma utifrån och in. Med andra ord, hur jag positionerar mina armar kommer att påverka hur min klubba kommer ner till bollen. Och jag vill ju återigen vara så neutral som bara möjligt, speciellt om jag lider av en slice. Då vill jag absolut inte att min högra arm eller min bakre arm börjar dominera och komma fram över. Utan jag vill hålla den i nivå med min främre arm. Och till och med skulle kunna se att om jag drar fram min högra arm, då ser ni min vänstra arm under min högra arm. Och faktum är att skulle jag se mig själv ifrån down the line skulle jag vilja se bara höger arm och den skulle matcha perfekt med min vänstra arm för att jag ska vara så neutral som bara möjligt. Härifrån kommer jag kunna ha neutrala axlar och bästa möjliga förutsättningar för att svinga någorlunda neutralt in till bollen för då vill mina axlar, mina armar tillbaka till det här neutrala läget. Så det jag är ute efter är helt enkelt att du ska kolla över din egen teknik och se vart din bakre arm är i förhållande till den främre. Så att du gärna vill dominera, komma över med den bakre armen och sätta dig i en väldigt stängd position. Då är det någonting du behöver göra någonting åt. Det kan vara enkelt att bara filma och se eller om du kan stå framför en spegel. Då ser vi väldigt fort och väldigt tydligt. Som sagt, här ska de vara parallellt i nivå med varann. Om någonting vill vi gärna se mer av vänster armen framför den högra och inte bakom som det är här. Utan neutralt eller som sagt vänster armen lite framför. Det är det här vi söker. Ser vi till exempel något liknande det här. Då måste vi göra någonting åt det. Överdriv gärna i så fall. Som sagt, håll verkligen ner högerarmen så att den inte dominerar när du slår ett slag. För att se vad som händer och hur det här påverkar din sving helt enkelt. Armarnas positioner är viktiga. Som sagt, de påverkar allt från axlarna till vad klubban gör. Vilket i sin tur kommer ses på hur bollen kommer att bete sig. Så kolla över det här. Se hur dina armar är positionerade. Och se om det inte är någonting du behöver göra någonting åt. Se hur det kan hjälpa dig att slå din golfboll bättre i framtiden. Tycker du om det vi gör här på mspgolf.se? Rekommenderar jag verkligen att prenumerera på vår YouTube-kanal.
Då missar du inte det vi gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och det kommer fortsätta att vara helt gratis. Vi finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Gå gärna in och följ oss där. Slag för att tack så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.